been meaning to ask you something. What's that? Back in the prison, when we climbed that shaft, you know, the back-to-back thing? Yeah. What about it? Did you really do that when you were a kid? No. What? I saw it in a comic book once, when I was a kid. Tell me. No. I'm just glad it worked. Så hej, där är The Con Man inuti mig som snackar. Jag vill fortfarande veta vem det är som flyger. Han är död. Sen länge. Ja, precis. Han fan död med i vår flashback. Reminiscing about the good times. So fucking boring. Nu skolkar vi från skolan. Yeah, boy. Shit. The chopper? Yeah. Seems like we really pissed him off. Ja, jo, det hade väl jag också. Vi bara skingrar oss. Jag vill inte vara ensam. My name is Vincent, and I am the fastest man alive. Oh yeah. Come on. Kom igen. Ja, det var ju snällt att faktiskt animationen valde att vänta på mig. Ja, precis. Fria tyglar, bara så här, you can go if you want to. Alltid två vägar ner, det är just det. Upp, nu ska vi såka poliser i huvud. Är det som Assassin's Creed? Är man gömd? Jag ska gå i detta hållet. What? Var det ett meme, eller? Vi behöver kanske inte knocka dem i och för sig. Vi vill försöka klara detta området utan att knocka någon. Inte för att det är sådär jättelätt. Jag vet inte ens var vi ska någonstans. Jag älskar att knocka folk. Ja, knocka. Ja, skit i det. Knocka om du vill. Kommer en här som jag kan knocka? Ja, då kommer jag dit. Ja, jag kan hålla det. Ett som korsar hans. Nej, okej. Jag är någon helt annanstans. Vi ses. Vi ses i, yep. I dimman. Jag antar bara att vi ska till andra sidan, där inte är poliser. Ja, yep, jag är på väg. Här var gräs hela vägen. Så blir det bra. Jag har lyckats hitta mig i skiten av polisstormen här. Som vanligt. Jaja. Var är du? Jag vet inte ens var du är. Jag var ensam. L2 för att säga vad jag är. Jag vill inte knocka han, för jag antar att han kommer ligga kvar. Och då kan han synas. Så jag tror inte de går på samma ställe som varandra. Nej, kanske jag vet inte. Nej, de inte. Ah, vi måste synknocka de här två, tror jag. Vad fan är du? I don't know. Okej. Nej. Jag är här borta där de två. Ja, det måste du, för vi måste knocka de här två tillsammans, tror jag. Fucking Ranger Rick och hans kompis. Ja, jag är på väg. Jag tog bara en liten detour. Nej, lugnt. Vi har det bra, vi är här bak i busken. Han kommer vända sig om. Nej! Det var farligt! Boy! Save mig, save mig! Där är du! Hallå du! Vad fan är du? Det här är du där! Det är busken. Okej, okay, höger igen. Och du vänster. Ja. Yes, varför inte? Kan inte knuffa ner dem åtminstone? Nej, precis. Bryta dess nackar. Nej, men... lite grann så. Ska du knocka honom, eller? Ja. Get him the fuck out of here. Oh! Fuck you! Oh! Oh! Ingen letar efter Vincent. Nej, Leo. Fuck. Glömmer bort vår karaktärsnamn hela tiden. Wee! Ja, jag ville hoppa ner med huvudet först. Alltså, för... slägger sig ner. Kan man råka, eller är det låst? Jag vågar inte testa. Vi väntar med det. Jag tänkte säga här i någon tid knocka, så var det du. Fan, det är slut på polis. Nej. Nej, det är två polis. Jag tar han här borta om du börjar klättra på. Ja, okej, okay, vi måste synka detta. Yep.
forcing us to be out here in a damn storm. Yep. Oh, yes. Min kille vill inte slåss bara. Åh, hans arm. Kolla. What the fuck? Ew, get away from me. Nej, han bara ligger plant. Han blir knockad på riktigt. Allt och smuts. You gotta knock the fuck out. Han äter smuts. Äter myran. Men alltså, i och med att det regnar, de två borde dö med tanke på att de ligger med näsan nere. True. Se, kolla, nu ska du få lov att klättra på mig för en gång. Ja, alltså, men det... Tjock mig, dick. Jag vill köra bil. Polisbil. God damn it. Hey, let's go that way. Nej, vi är inte ensam bil. The bridge. Yes. What are you crazy? Don't like heights, man, okay? Okej, vad tycker du? Du kan få köra bil om du vill. Yeah, boy. Ja, man måste hålla in. Komma. Schmack. Jag hoppar in passagerarsätet så länge. Ja. Vad fan spelar det för roll när du kör över? Okej, kör över honom. Go full speed. Nej. Come on, move already. Stay of course. You got this. Right. You got this. Watch out for that car. Relax, I got this. Concentrate on staying out of sight. Nej, lugnt, jag håller R2. Ta det lugnt. Mavis, he's too close. Just keep your head down and relax. Fine. Don't. Bara fortsätt kör. Sätt dig. Kör! Jag håller R2. Jaha. Okej, okay, no, okay, never mind. Wahoo! Jesus fuck. Yahoo! Jag tror inte du måste gömma dig längre. Ja, ifall du inte vill alltså. Bara hit. Wow, nej! Men det är nu det står game over, alla poliser står runt omkring oss. Yahoo! Jag tror knappast vi kom undan, vi kom inte så långt. Vi hade säkert fuckat upp den andra också vid något tillfälle. Den andra vägen. Yeah. Där kom hundarna! Yes! Varför du sa det? Fuck! Afraid of heights, afraid of dogs? Oj, du är ju på helt fel ställe, eller inte fel ställe, men ett annat ställe än vad jag är. Vi har blivit separated. Nej, de kan inte fånga Vincent, the fastest man alive, except for dogs. Hej då! Kom då! Wee! Uh-oh. Fuck you, dog. Oh, jag väntar, jag väntar på dig nu. Slap him in his face. Hundarna sket i följe efter. Oh, nej, ska jag fånga dig nu? Nej, okej. Okay. Oh, that picture, though. Det är lugnt. Oh. Aj, det hade fan brutit dina knän då. Yep. Kanske. Jag blev biten av en dobermann i armen. Ja, det är ju synd att ni inte kan följa efter då. De puttar ner hundarna så de kan hoppa. Men hur fan, vad blev lyckades du hoppa? Jag sprang så fort. Och gled så fort att jag flög över. Ja. Menar du att du är spänstigare än mig? Ja. Du hade precis blivit biten i armen, vad fan... Ja, vadå? Det tar ju i lite då. Vad händer nu? Varför är vi i Saudiarabien? Vi säljer diamanter. Harvey, ju det är det. Harvey. Men är det min bror då, eller what? I'm confused. De har inte sagt någonting än, så du har anledning till att vara confused. Ja, jag förstår det. Jag är otålig. Han har sagt samma byxor som vi hade på insidan. What? I just got the call. Leo. Our guy fucked up, got himself killed by the guards. Good for nothing, piece of shit. Sorry, boss. Harvey försökte klippa dig. Okay. Shit, jag ska klippa han. Klippa hans tung. Flies down or no deal. Okay. No deal. Oh, whoa, okay.
Harvey är en piece of shit. Jag kommer inte ihåg. Två personer, han sitter inte i fängelse. Nej. Polisen, what the fuck? Ja. Yeah. Men vad fan var min gubbes koppling till Harvey? Jag kommer inte ihåg. Det var någon som hade dödat... Harvey hade dödat någon som jag tyckte om, I guess. Ja. Yeah. Okej. Okay. Och du jobbade för honom? Nej, det gjorde du inte. Men du, ja, ja, whatever, han vill ju döda oss. Kan ha gjort. Kan ha gjort. Kanske var du som dödade någon jag tyckte om. Eller så var det han som blev dödad av vakterna som du tyckte om, som skulle ha dödat mig. Plot twist. Ja. Yeah. Och jag lurar dig en false sense of security. Så att jag kan stjäla dina pulsånger. Oh shit. You come back here, you bastard. No, I want my polisongs alone. My poof. Sideburn. My polisongs. My polisongs. My polisongs. You're never gonna catch me, copper. Du kan inte gå ut på kanten. Jag ska här ner bara för att vara lite allt. Åh, oh, nice, nice. Kolla, jag tappar vatten. Och så blev mina byxor blatta. Åh, oh, och nu blev de torra. Har du kollat på PlayStation Access, eller? Va? Nej. Vadå? Nej. Nej, det är en av deras kriterier för att ett spel är... Eller ja, just det, ja. Spel är bra. Nej, eller jag har sett den videon, men tänkte inte på det när... Jag bara tycker det är en nice detalj. Kan du bara klättra under? Kan inte gå under den, vi måste gå igenom den. Hej! I gotcha! You got it? Yeah, I got it. Lät som två mejl eller som en som... Jag kommer inte bara putta den åt sidan istället för att klättra. Ja, jag vill fiska. Det är min enda önskan. Där är ju fiskar. Är din enda önskan att fiska så kan du få göra det ifall vi ska fixa mat. Japp. Yep. Jag kan prata mig till först fisken. Först måste jag göra en grej. Fishies! Jaha, okej. Okay. Vi måste samarbeta. Ja. Helikoptern! Men gå bort där bland fiskarna. Men jag måste väl ha en ett spjut? Väl? Det tror jag inte. Ja, okej. Okay. Hej fishies! Åh oh, nej, ja okej. Nej, de smög förbi. Ja, men jag måste nu ha någonting att sticka dem med. För där kommer inte upp någonting av att fånga. Catch one fish. Vattensteken är faktiskt jävligt bra i det här spelet. Ja, det är det. Craft spear! Ja yeah, då. Jävla full on Far Cry Primal. Jag tror att det låg en liten pina där. Craft midget. Nej. Ja, du får gå och leka i skogen. Ska vi fånga fiskar först? Catch one fish. Ja, fiska först. Jag ska bara gå runt här för... Ja! Atja! Ja, ja! Ja! Ja, fishy! Stopp mig! Fishy! Kom igen, Elian. Stå still. Aha. Du måste stå still. Vad fan? Jag är i vattnet. Ja. Yeah. Jag tror de har flytt. Ja, yeah. Fuck dig. Jag står still, får dem till att komma till mig istället. Ja, yeah, jag är på väg. Kom igen. Du kunde ju bara ta... Nej. Jag måste ju vända mig om ju. Nej, jo. Men stå still. Come on, fishy! City boys in the wild. Yeah. Fishy! Stand fucking still. De vill verkligen inte komma till mig. Jo! Men! Ah, jag skulle få två en fucking multikill där! Oh. Var kan jag lägga den på där kanske? Gött. Nej.
I'm gonna need some more wood for the fire. Nej men fan, var lägger jag min fisk i? Jag kan inte lägga ifrån. Aha. Jag lägger den. Jaha, där, okej. Okay. Eller jag kanske så kan. Men vi måste nu ha mer ved först. Jag gör ett spear till dig. Ja. Ah, twigs. Jag ska lägga ner spöet i dig här, varsågod. Plocka nu inte upp det med fisken. Jag vill lösa fisken. Lalalala. Helikoptern! Oh, jävlar, de fucking flyr snabbt. Jag står här. Pusha! Pusha! Du måste gå fram och... what? Han bara teleporterar på ditt spö. Nice. Men det första försöket. Japp. Yep. Nej, du kunde sitta där med den. Jag vill sitta där med den. Min fisk har legat på marken. Nasty ass. Ja, jag får inte leva steken. Nope. Nu är det bara jag som får äta. I am the one who eats fish. Hej då fisken. Nu har vi bytt plats. Yep. Well, you know it is what it is. Yeah. Uff, otacksam jävel. And my fucking feet hurt. What about yours? I don't have any feet. Tough guy, huh? A choice here. Yeah. Oh, du är en sån. What are you in for? Glaset är halvfullt kind of guy. Oh, fuck nej. You. So you're innocent, huh? Det är helt emot min riktiga person. Well, I'm innocent too, you know. Yeah, sure you are. What about family? You got any? Yeah. A wife. I hope. Hon är på smällen. You? Me too. And a kid. Alex. Hey! Satan, vilken brygga alltså. Fucking missing. Yeah, I hear you. Men fan längre min hand. Jag vet inte om du snackar om pulsångerna eller näsan. Näsbryggan. Jaha. Ja, den är där uppe med Adrian Brody, så alltså, definitivt. Nu kommer den, en jävla backstory. Yes. Tjena. All right. Thanks. I was a regular guy with a boring bank job. One day my brother brings in a new client. Han fann inte efter någon bland killen. Money laundering. Yeah. Money was easy. But Harvey just kept coming in with more and more cash. And I couldn't handle it. It was too risky. So I told him I wanted out. He killed my brother. As a warning. After that I lost it. Jag tror inte det är en twist. I planned on killing him. Längre. But the son of a bitch pinned it all on me. I was convicted for the murder of my own brother. Ooh. Wow. That's fucking rough, man. Yeah. Sorry. Yeah. So, what's your story with Harvey? You fucked me over, that's for sure. Maybe we're gonna... Wait, you hear that? Oh, nej, vi måste spara hans del av storyn till senare, nästa gång vi ska fiska. We're closing in. We gotta move. Oh, my fucking feet. Just suck it up. Don't worry about it. Är inte du supposed to be the tuff kille? Tuff Uffe? Ja, men jag är tuff som vågar säga det. Nej, det är sant. Jag tänkte säga att det är 2018, men det är det ju inte. Så det är, män får inte vara i kontakt med sina feelings. Nej, så du är egentligen mer man än mig. Mhm.